i NHL och efter 4 säsonger där så är han nu hemma igen. Per Svartvadet från plantskolan Modo. Med en äran av att ha fostrat en landslagsman borde kanske tillfalla moderklubben i Sollefteå. Ja, jag tycker väl att bägge klubbarna kan ta åt sig äran. Jag kom till Modo när jag var för 15 år så jag utbildades som pojkspelare i Sollefteå och som juniorspelare och A-lagsspelare i Modo. Så jag tycker att bägge klubbarna ska ta åt sig av det. Vad har varit häftigast under din karriär? Att debutera i Sollefteå en gång som ungspelare eller i Modo eller i Atlanta? Jag tycker alla debuter så att säga har varit häftiga. Så, men självklart att debutera i NHL var ju en liten pojkdröm på så sätt. Alltså, det var kul. Härdad i mer än 50 landskamper. Ingen jättesuccé i Atlanta, men förstås en hel del nyttiga lärdomar. Ja, det är väl lite grann hur man ska uppträda och med och motspelare och även kylan i vissa lägen, men framförallt att man har bott i ett annat land med kulturer hit och dit, så det, jag har lärt mig oerhört mycket och det känns stimulerande. Den här säsongen tillbaka i Modo, möjligen lite tidigare än väntat. Det passar bra för mig. Nu har jag några år här hemma också när jag fräscher kroppen och i huvudet och köra på och satsa på det i elitserien också, så det känns jätteroligt. Om du skulle få välja precis var som helst i hockeyvärlden 2 kedjekompisar, skulle det bli Peter Forsberg och Marcus Näslund eller har du några andra önskemedspelare? Ja, Peter Forsberg och Marcus Näslund skulle det inte bli. Det blir väl, skulle gärna vilja se våran gamla kedja med Niklas Sundström och Andreas Salomonsson återförenade. Det var ganska roligt, så vi är på god väg just nu då. Kan den drömmen bli sann, tror du? Ja, det hoppas jag på. Både jag och Andreas försökte övertala Niklas i somras, så jag tror att han är klar redan. Säger Svartvadet som spelar med Salomonsson i den här landskampen och även hemma i Modo. Och Thomas har tittat extra noga framförallt på Per under de 2 perioderna hittills. Varsågod. Stämmer bra. Jag vill visa en situation. Det här handlar inte bara om Per Svartvadet. Det handlar generellt om ishockey, det tysta, hårda jobbet som måste uträttas. Vi har Per här. Salomonsson har pucken här. Om vi rullar vidare så vill jag visa på en detalj som kallas för screen. Vi ser hur Per hjälper till och ja, nästan tacklar det nära utvisning. Men det är ett väldigt bra jobb. Återigen en ny situation. Per Svartvadet jobbar hårt bak i mål. Här nere hade vi tacklingen. Därefter jobbar han in framför mål. Tar kampen. Om vi går vidare får vi se vad som händer. Han parkerar framför mål. Är där och tampas. Och det kommer ett mål ur det. Så det är 2 situationer där han jobbar hårt och det är väldigt, väldigt viktigt. Hur skulle du vilja beskriva honom som spelartyp, Thomas? Han är komplett, relativt komplett tycker jag. Lite Modo-skolan, duktig att täcka puck, hålla i puck. Så en traditionell svensk centertyp ska man väl kanske lite vårdslöst kunna uttrycka det som. Om han ska höja sig något snäpp nu, om han vill göra det i karriären, Rolf, vad fattas för honom tycker du? Jag tycker att det är kanske tempodelen som han kan förbättra om han ska bli ännu bättre än vad han är idag. Mm. Men sen är det som Thomas säger att han är ju en klassisk svensk center ja, med spelskicklig och tar ett stort ansvar för laget. Mm. Han var inne på målet hittills i den här matchen.